En man i 70-årsåldern omkom under lördagskvällen i en kraftig villabrand i Ängelholm. Mannens hustru slog larm om branden och han då själv tog sig ut ur huset. Larmet om den här branden kom in vid 22-tiden på lördagen och brandförloppet beskrivs som hastigt. Räddningstjänsten har under morgonen då fortsatt med släckningsarbetet. Händelsen rubriceras som mordbrand, men det finns ingen misstänkt person i nuläget. Förundersökningsledaren vid polisen i Helsingborg säger att man vill avvakta den tekniska undersökningen, men att det finns saker i nuläget som talar för att det inte var en olyckshändelse.